God förmiddag och välkommen till dagens gudstjänst med Edsbyns pingstförsamling och Smyrnaförsamlingen Alfta Edsbyn. Jag heter Dina Karsbo och idag är det Jakob Axelsson som predikar och Christer Stenberg som sjunger för oss. Igår blev jag påminn om en sång som Hillsong har gjort som heter Another in the Fire. Och jag översatte den lite fritt själv och det är ungefär så här i refrängen. Det var en annan som stod i elden som stod bredvid mig. Det var en annan som stod i vattnet som höll tillbaka haven. Och skulle jag någonsin behöva bli påmind om hur jag blev satt fri så är det ett kors som bär bördan där en annan dog för mig. Att gå med Gud betyder inte att man blir befriad från motgångar, men just det att Gud går med oss genom motgångar. Lika som Gud kom med i en till synes omöjlig situation med Sadrak, Mesak och Abednego och stod med dem i elden, så går Gud med oss just nu också. Det är väldigt mycket prat om corona. Och det är ett jättestort problem för vårt samhälle. Det är många äldre som sitter isolerade och känner sig väldigt exkluderade just nu. Men det finns även många andra som lider. Som har andra problem som lätt hamnar i skuggan av corona. Och jag vill bara förmedla att ingenting är för litet eller för stort för Gud. Och du ska inte känna dig oviktig. Gud går med dig och vilar i det att han bär dig genom det här. Fast vi är i karantän så är vi inga förlorare, vi är inga offer. Vi är Guds barn och vi har fortfarande ett uppdrag och en uppgift. Alla vi har ett syfte där vi är just nu. Så ta vara på det. Vi ska ta och be tillsammans och jag vill speciellt lyfta fram våra missionsfält som vi har i båda församlingarna. Idag så är insamlingen öronmärkt till dessa fält så att vi kan få vara med och hjälpa våra bröder och systrar som har det jättetufft just nu. Du kan vara med och göra skillnad. Även fast det kanske inte ekonomiskt så spelar dina handlingar och dina böner stor roll. Så vi tar och ber tillsammans och glöm inte bort att du gör skillnad. Tack Jesus att du är med här idag. Tack för att du är med Jakob som ska predika och att du är med Christer som ska sjunga också, Herre. Att du leder dem. Tack Jesus för att du är med våra bröder och systrar runt om i världen också, Herre. Att du stärker dem och du ger dem trygghet i den här svajiga situationen som är just nu, Herre. Jag ber också för alla som sitter hemma och tittar nu eller kanske lyssnar på den här närradion. Som känner sig ensamma och det känns tufft. Framtiden är oviss, Herre, men du har hela världen i din hand, Herre. Tack för att du kan ge oss vägledning. Tack för att du går med oss och du lämnar aldrig våran sida, Jesus. Jag ber om att den kommande veckan också ska få bli till en välsignelse för alla som är med här, Herre. Och att ja, men bara gå med oss, Jesus. Ge oss trygghet och kärlek och värme, Herre. Tack. Amen. Samla på ord och ja, vackra ord, uttryck så där. Förnöjsamhet till exempel tycker jag är ett fint ord. Och nu de senaste dagarna har jag tänkt på ordet amnesti. Ni vet det där att man tillfälligtvis kan bortse från lagen och efterskänka ett straff. Som till exempel i Sydafrika när apartheidregimens hantlangare som hade begått så väldiga övergrepp skulle ställas inför rätta. Så sa Nelson Mandela istället att vi söker försoning och inte rättvisa. Och jag tycker ordet amnesti ligger väldigt nära ordet förlåtelse också. Jag tänker på när Jesus uttryckte de bevingade orden. Den som utan synd kan kasta första stenen. Så verkar ju inte förringa synden egentligen. Eller tyckte att lagen skulle skrotas. Men han sa till kvinnan, inte heller jag dömer dig. Gå och synda inte mer. Jag har suttit de senaste två dagarna och stirrat ner i ett pimpelhål. Och det är mycket man hinner fundera på när det går väl 5 timmar mellan varje röding. Och jag har tänkt på att en del
verkar ha som prestationsångest. Att man ska vara så duktig, eller nästan som att hela människovärdet mäts i hur lyckad man är. Medan jag tycker att Gud i Nya Testamentet snarare säger: slappna av, människa. Gör så gott du kan, men du behöver inte vara perfekt. Jag älskar dig ändå. Han satt i sin cell och funderade på brottet han hade begått. Förstod att det var både rimligt och rätt, straffet som han hade fått. Då kom det till makten en svart president som ändrade alla begrepp. Och domaren gav honom full amnesti. Han blev benådad och fri. Han blev benådad och fri. När mannen från Nasaret gick på vår jord krävde man honom på svar. Hon skulle stenas till döds, var det sagt. Lagen var tydlig och klar. Då svarade han: den kan kasta sin sten som själv aldrig gjort något fel. Mästaren gav henne full amnesti. Hon blev förlåten och fri. Hon blev förlåten och fri. En del verkar tro att det goda man gör ska vägas mot felen man gjort. Att allting beror på hur lyckad man är och kan springa tillräckligt fort. Men Gud, han begär ingen motprestation. Du är älskad precis som du är. Du kan få uppleva full amnesti. Du är förlåten och fri. Du är förlåten och fri. Du är förlåten och fri. Egentligen så sprungen ur samma tanke egentligen. Att Gud inte kräver perfektionism. Så skrev jag på en liten sång för något år sedan som inte heller varit riktigt klar, men som jag sjöng ändå. Jag sjöng den i befintligt skick. Jag försökte med några rader till en enkel melodi, men det lossnade aldrig riktigt och det verkar så förbli. Så det blev väl några nödrim och en text som är banal. Men det viktigaste är väl att den finns, att den har en sensmoral. Men nu kan jag väl förstå att den aldrig kommer slå. Men jag sjunger den ändå i befintligt skick. Och jag själv är lite skröplig, jag på intet vis perfekt. Och man fattar varför när man ser på dem som man är släkt. Så här står jag överviktig och med en höftled som är slut. Ja, det dröjer säkert inte förrän man måste bäras ut. Nej, jag kan inte rå för att jag låter som jag gör. Jag tänker sjunga tills jag dör i befintligt skick. Men nu när jag står här och tittar så förstår jag mer och mer att på samma sätt så är det med de flesta utav er. Att ni har nog era brister, några misstag har ni gjort. Men det spelar faktiskt mindre roll när vi står vid himlens port. För när vi ska till Sankte Per är det nåden som oss bär. Vi får komma som vi är i befintligt skick.
Ja, hade vi haft folk i kyrkan här, då hade vi fått en rungande applåd. Det är sådär. Det är alltid tacksamt att predika när Christer sjunger. För då vet man att då får folket som lyssnar i alla fall med sig någonting från gudstjänsten. Men jag tror att även predikan ska ge dig någonting som lyssnar. Så stanna kvar i några minuter. Så ska vi titta på någonting som faktiskt är en av själva kärnorna i våran tro. Och det går väl i linje med det som Christer har sjungit och det som Dina också hade med i sin inledning här. Och jag tror att du håller med mig om att det känns märkligt det här med den här situationen med viruset som gör att vi inte kan träffas som vi vill. Jag ser verkligen fram emot när vi kan få fira gudstjänst tillsammans igen. Och det som är svårt är att vi inte vet hur lång tid det kommer att ta. Det är som vi kan stämma in med David i psalm 13. Han säger, hur länge, Herre? Hur länge? Men under tiden så får vi försöka hålla ut. Vi får försöka hålla fast och förhoppningsvis fördjupa relationen som vi har. Och det som vi vill med de här gudstjänsterna, det är att vi också får möjlighet att fördjupa vår relation med Gud. Men låt oss säga nu då att det skulle finnas en person, en expert, som visste precis vad problemet var. Det finns en annalkande hot mot ett helt samhälle. Den här experten, han eller hon förklarar för ledare vad som behöver göras. Han talar för folket vad som behöver ske för att hotet ska undvikas. För att folket ska gå fri. Ledarna lyssnar. De förmedlar det till folket och folket lyssnar och gör precis som den här experten talar om. Vi hoppas och tror att det kan få vara vårt exempel för vårt land i den här tiden. Men det finns en berättelse i Bibeln som talar om just detta. Men med den väldigt speciella tvisten att experten, själva hjälten i berättelsen, den som ska liksom förmedla hopp och räddning, är en väldigt motvillig sådan. Ja, till och med obstinat. Och det är berättelsen om Jona. Det står i början av den berättelsen, att Herrens ord kom till Jona, Amittjas son, och han sa, stig upp och bege dig till Nineve, den stora staden, och predika mot den. Ty deras ondska har kommit upp inför mitt ansikte. Han fick ett tydligt uppdrag av Gud, han hörde Guds röst, men gjorde precis det motsatta. Han tänkte Nineve, Assyrien, fiender, grymma, onda människor, aldrig i livet att jag går dit. Utan han beger sig åt motsatt håll. Och på omvägar via en storm och via en fisk så kommer han ändå på rätt väg tillbaka mot Nineve. Och han predikar för folket och folket lyssnar, ledarna lyssnar. De tar till sig budskapet och de omvänder sig. Och staden räddas från domen. Det som händer där, det är att Jonasen blir arg. Han blir besviken. Och han säger till Gud, var det inte det här jag visste? Visste jag inte att du är nådig och god? Att du är liksom barmhärtig och skulle skona folket? Ja. Vi ska titta lite på den här berättelsen. För det här är en berättelse som handlar om dom och kärlek. Och de här två begreppen, kan man verkligen ha dem tillsammans? Är det inte en motsättning mellan domen och kärleken? Och man skulle ju kunna då se, ska lägga ifrån mig denna. Det är många som tänker, säger kanske till oss som kristna, men handlar inte
kristna tron talar inte om kärleken, om förlåtelsen. Vad har domen för plats i detta? Några andra kanske tar motsatt vinkel och säger, nej men Gud, han ser liksom det vi gör fel och han behöver straffa oss och döma oss för det. Så hur kan vi tänka kring detta med domen, med kärleken? Det finns också den här bilden av att hur ska vi förstå Bibelns Gud? Många tror att Gamla testamentets Gud talar mycket om dom och straff, medan Nya testamentet handlar om kärlek och förlåtelse. Men läser vi Gamla testamentet så ser vi att det handlar om dom, det handlar om kärlek. Läser vi Nya testamentet så ser vi faktiskt också att det handlar om dom och kärlek. Det är samma Gud, samma budskap. Så hur ska vi då förstå detta? Och Jonas problem i Gamla testamentet med Gud, det är ju att han är för kärleksfull. Att han är för nådefull och barmhärtig. Jona, han ropade på rättvisa. Han ansåg att assyrierna, de var onda, de var grymma och de förtjänade straffet. De förtjänade domen. Och det är ju lätt att förstå Jonas rop på rättvisa. Om någon begår en ond handling så är ju faktiskt domen nödvändig. Det håller de flesta med om. Så var kommer då kärleken in i detta? Säger de inte emot varandra? Frågan är, kan sann äkta kärlek leva tillsammans med domen? Och kan man frikännas trots att man är skyldig? Finns det då någon rättvisa? Och här skulle jag vilja citera Michael Ramsden som är president för Ravi Zacharias Ministry, som säger att sann kärlek existerar inte i avsaknad av dom, utan sann kärlek existerar i närvaron av det. Så vad betyder då det? Ja, de flesta av oss, nog egentligen alla, bär en längtan av närhet. Och vi visar ofta upp en bild av oss själva som vi presenterar för andra i förhoppning om att folk ska tycka om oss, att folk ska älska oss. Problemet kan uppstå att om bara människor får se den där bilden som vi presenterar men aldrig får lära känna oss själva som vi är, så finns ju risken att det är bara den som man uppfattar. Och därför så kan man vara rik, man kan vara mäktig, man kan vara berömd, man kan vara vacker, men ändå samtidigt extremt ensam. Om folk bara får lära känna bilden av dig, men inte vem du är, så hamnar man lätt i ensamhet. Och jag kan nästan garantera att oavsett hur populär man är, om det inte finns människor som känner till ditt riktiga jag, med dina misslyckanden, dina svagheter, din brist på karaktär, om ingen känner till det där, så är du förmodligen väldigt ensam. Men om det finns någon eller några få personer som känner till ditt riktiga jag, som känner till dina misslyckanden, som känner till din svaghet, som känner till din brist på karaktär, men fortfarande tycker om dig, fortfarande älskar dig, fortfarande står vid din sida, så är det de mest värdefulla relationer. Relationer som är värda att verkligen värna om. Om något dåligt händer eller om något bra händer, så är de personer de första som man vill berätta för och dela livet med. Så frågan är, känner du en sån kärlek? Finns det såna relationer i din närhet? Bibelns berättelse, det är att det är precis så som Gud älskar oss. Gud ser oss precis som vi är.
Han ser våra misslyckanden. Han ser vår svaghet. Han ser bristen i våran karaktär. Ändå så älskar han oss. Och det är det som gör att Guds kärlek är så otroligt meningsfull. Gud älskar oss inte för, som Christer sa alldeles nyss, för att vi är så perfekta. För att vi kan göra massa bra saker, att vi kan springa fort eller vara si eller så. Utan han älskar oss för att vi är hans. Vi är hans skapelse. Och hans kärlek kan förvandla oss. Det är därför som det står i till exempel första Johannes brev 4:10. Att kärleken består inte i att vi har älskat Gud, utan att han har älskat oss och sänt sin son till försoning för våra synder. Eller i Romarbrevet 5:8. Men Gud bevisar sin kärlek till oss genom att Kristus dog i vårt ställe medan vi ännu var syndare. Och vidare i vers 10 i samma kapitel. Ty om vi, medan vi var Guds fiender, blev försonade med Gud genom hans sons död, hur mycket säkrare ska vi då inte bli frälsta genom hans liv när vi nu är försonade? Det är det här som är kärleken som vi blir presenterad för. Kärleken som ser det trasiga, ser det fula, det som är värt att faktiskt skämmas för, men älskar ändå. Inte en kärlek i frånvaron av domen. Det är inte en kärlek som liksom bortser, blundar för det som är fel. Utan en kärlek i närvaron av domen. I närvaron av det som är fel. Och det här är den kärleken som vi möter i Jona. Och Jona, han svarar med ilska. Vilket kanske avslöjar en del av Jonas hjärta. Jona, han ropar på rättvisa. Men ilskan antyder att det kanske är snarare hämnd han är ute efter. Och medan hämnden, det är som en nedåtgående spiral. Ond nedåtgående spiral. Så kan rättvisa vara någonting befriande. Så, hur ska vi då tänka kring rättvisan? Man kan tala om tre saker. Att dels handlar rättvisa om att man behöver betala för det som man har gjort fel. Det handlar om att man kan få betala böter. Eller att man får betala med sin tid, alltså att man sätts i fängelse helt enkelt. Olika sätt där jag behöver sona för det brott som jag har begått. Det andra är, det är att det här behöver vara något avskräckande. Att man får ett straff så att andra människor inte vill göra det. För att har vi inget avskräckande straff så kan ju vem som helst göra det som är fel. Det tredje, det är rehabilitering. Att vi vill se en förändring i den som har gjort fel. Att se ett förändrat beteende. Att bli botad från det dåliga beteendet. Och vi tror på att Gud upprätthåller rättvisa. Men då får vi ju ett problem. Christer sjöng här i början om att gå fri. Fast man kanske har gjort fel så kan man gå fri ändå. Och det är ju det här som är själva kärnan i Jonas rop. För att pratar vi om rättvisa och nåd, hur går det där ihop? För om vi ger nåd, sker det inte då på bekostnad av rättvisan? Rättvisa är ju att om du gör någonting fel så får du ett straff. Nåden är att om du gör någonting fel så blir du förlåten. Så om du har gjort något fel, ja då älskar du ju nåden. Men om du har blivit utsatt för orättfärdighet, för fel, ja men då ropar du ju på rättvisa. Därför blir Jona arg. Och vi kan relatera till det. När skyldiga går fria. När skyldiga blir förlåtna. Men nyckeln här, det är när Jonas säger om Gud att han är full av nåd och barmhärtighet. Och jag skulle vilja stanna lite grann vid det här ordet barmhärtighet. För ordet barmhärtighet i det här sammanhanget betyder två saker. Det första är, det är att man ser att någonting är fel. Barmhärtighet kräver
att någonting har gått fel. Till exempel, man ser fattigdom, man ser orättvisa, man känner liksom att, eller förstår att det här är fel. Men det stannar inte där, utan barmhärtighet handlar om att man blir berörd av det som man upplever och vill göra någonting åt det. Om man bara ser någonting som är fel, men inte gör någonting åt det, då blir man moraliserande. Men Gud, han är nådefull och barmhärtig. Han ser varje människas hjärta. Han ser vad som finns där. Och han säger, när han ser synden, det som är fel, att det här är fel. Det här är inte rätt. Men han stannar inte där och bara dömer, utan han rörs av det och vill göra någonting åt det. Vill rädda oss från det som är fel. Och det är där som korset kommer in. Korset som är själva centrum i den kristna tron. På korset så tar Gud själv konsekvenserna för våran synd. Han tar ansvar för det som inte vi ville ta ansvar för. Våran synd blir hans synd. Han betalar våran skuld. Han tar vårat straff. Lärjungarna, de hade tidigare sett exemplet på barmhärtighet. De hade sett det i hans tal. De hade sett det i hur han mötte människor, som till exempel den här kvinnan som skulle stenas. De hade sett prov på barmhärtighet. Men när de stod framför korset fick de också se vad barmhärtigheten och nåden kostade. Jesus uppfyller rättvisans krav när han dör på korset. Så Gud utövar alltså inte sin nåd på bekostnad av rättvisa. Utan Gud utövar sin nåd genom att själv uppfylla rättvisans krav. Så genom korset så ger Gud förlåtelse till alla människor. På alla platser och genom alla tider. Så folket i Nineve, de blir alltså inte bara förlåtna för att de säger förlåt. För att de ändrar sig. Går i en ny riktning. Nej, i det här sammanhanget så ser vi att folket blir förlåtna för faktiskt att Jesus betalar priset. Men vänta nu, händer inte Jesus långt senare än den här berättelsen? Jo, men det är också det som är Bibelns budskap. Att Gud omfamnar hela historien. Han sträcker sig från början till slutet. Han samlar liksom hela världens synd och placerar det på Jesus i korset. Och betalar priset och erbjuder sin förlåtelse. Så Gud ser alltså våran synd. Han låter domen falla. Men han tar själv straffet för det. Och då finns det då den här tanken. Ja men vänta nu, okej. Någon annan tar priset, betalar priset. Jag blir förlåten. Var hamnar man då någonstans då? Blir det inte att men då kan man göra vad som helst. Det spelar ingen roll. Någon annan har betalat priset. Jag är älskad. Det är lugnt. Vad hamnar man i för liksom situation då? Ja, men då, om man tänker så. Så har man inte riktigt förstått själva vad det här handlar om. När Bibeln talar om rättvisa, när Bibeln talar om försoning, så handlar det inte om ett kontrakt, något juridiskt som man skriver under på. Att om jag gör fel, då är det någon annan som betalar. Nej, det här handlar om relation. Det är väldigt tydligt att det här handlar om en relation mellan Gud och oss. Det handlar om en relation mellan varandra. Och Niklas Pienzo, jag ska avsluta med en liten liknelse. Niklas Pienzo som är pastorföreståndare i Philadelphia kyrkan i Stockholm. Berättar en berättelse när han var ung.
Han hade precis tagit körkort och köpt en bil. Men den här försäkringen på en bil som är, liksom är skriven på en person som precis har tagit körkort, där är försäkringen ganska hög. Så att hans pappa gick in och skrev bilen på sig själv. Så att han tog själva kostnaden för försäkringen och då blev ju kostnaden mycket lägre. Och en dag när Niklas är ute och kör, han är in i stan, parkerar bilen, gör ett ärende. Så kommer han ut igen, så ser han att det är en parkeringsböter på bilen. Och han blir sur och irriterad. Så han gör någonting som han inte ska göra. Han tar den där böten och kastar den. Dagarna går, jag tror veckorna gick. Och det händer ingenting. Det kommer liksom inget brev om krav på betalning. Så en dag vid middagsbordet där så berättar Niklas om den här händelsen. Att han hade fått en böter, han hade varit dum och kastat den. Men det hade inte kommit något. Det var lugnt. Han hade tur. Pappan tittar på Niklas och säger: vem tror du betalade böten? Bilen var skriven på pappan. Böten hade såklart kommit till honom och han betalade den. Och i den situationen så hamnar vi precis i det här som vi talar om. För där skulle man ju då kunna tänka att jaha, vad skönt, pappa betalar. Men då spelar det ingen roll hur jag parkerar. Jag kan ju parkera var som helst. För det är lugnt, pappa betalar i alla fall. Men det var inte det som hände i den här situationen. Varför då? Jo, för Niklas och hans pappa hade en relation med varandra. En relation byggd på kärlek. Och Niklas kände att det här ska aldrig hända igen. Han älskade sin pappa. Han ville inte att han skulle behöva betala för hans misstag. Och det här gjorde att han inte ville göra detta igen. Och det är det som är detta med budskapet som vi får. Gud ser oss som vi är. Han älskar oss. Han är beredd att betala priset för våra misstag så att vi kan gå fria. Men när vi förstår den kärleken, när vi lever i relation med det, så blir vi inte ansvarslösa. Nej, nåden den fostrar oss. Nåden den hjälper oss att gå en väg som leder till frihet, som leder till goda relationer, som leder till hopp och sanning. Det är detta som erbjuds till oss. Och det här är det som vi kan få ta emot. Så jag hoppas och önskar att du som lyssnar på detta eller tittar på den här gudstjänsten deltar på det sättet. Kan öppna dig för Guds kärlek. Att han kan få vara den där relationen som vi upplever att han vet vilka vi är med våra fel och misstag. Men att han älskar oss. Att han betalar priset, att vi får gå fria. Och så kan vi få uppleva styrkan och kraften i den kärleken. Så om du vill så får du gärna vara med mig i den här bönen. När vi får be om Guds förlåtelse, hans försoning över våra liv. Och att vi kan få leva i den kärleken. Tack Herre för den här dagen. Jag tackar för att du är här, att du går med oss i alla våra dagar. Jag tackar för att du älskar oss, att du ser oss. Jag tackar också för att du inte bara bortser från det som är fel i våra liv. Utan du rörs till att låta det få bli rätt. Du lämnar oss inte åt vårt öde, utan du vill leda oss och föra oss framåt. Så Herre, jag ber att vi kan få lämna det som vi har gjort fel till dig. Att vi kan få kapitulera inför dig och säga förlåt. Vi vill ge våra liv till dig. Vi vill öppna oss för din sanning, för din kärlek och för din nåd. Tack för din kärlek. Tack för att du har dött för oss. Tack för att du har betalat priset. Och Herre, jag vill följa dig. Jag vill leva i din närhet. I Jesu namn vi ber. Amen. Han brukar vara så det bra.
Alltså, det är nog någonting med den där fostrande nåden. Som kommer man till den insikten så tror jag att bringa någon slags frid. Att friheten också bringa frid. Jag sa att jag samlar på ord, på uttryck och sådär. Två stycken, ska säga, ord med laddade med väldigt mycket positivitet som jag tycker det är orden dagsmeja och snösmältning. Igår när jag skidade hemåt så upplevde jag hur våren brast fram i fjällvärlden. Och vilken kraft där i vattnet när äventyrligt skulle ta mig över någon bäck där. Och jag tänkte på den här sången utav Ingmar Olsson. Bubblar under ytan, rör sig ända ner. Börjar i det lilla, växer mer och mer. Ingen kunde ana det vi nu kan se. Och det här är bara början, mycket mer ska ske. Det väller fram som en flod till ett vattenfall. Kraft och mod som ett vattenfall. Det finns en källa som är frisk och kall. Och det här är bara början till ett vattenfall. Floderna är långa till ett ändlöst hav. Strömmarna är många från hans öppna grav. I länge under ytan dolde sig ett svar. Och det här är bara början, vi har långt. Tusen tack för predikan Jakob och för sången Christer. Och tusen tack också att just du har varit med oss idag, vare sig det är via närradion eller via YouTube. Och så vill jag också tacka för de som har skött tekniken, Tobias Karsbo och Thomas Lind. Och så tycker jag vi ska ta och be tillsammans som avslutning. Tack Herre att du har varit med oss här idag och att vi har fått höra ditt ord Herre, och tack för den kärleken du ger oss, Herre. Tack för att vi får ha en relation med dig och att det inte är en ensidig dialog, Herre. Utan att du vill involvera oss i det här, Herre. Och du vill lära känna oss och du vill utveckla oss och bygga vår karaktär, Herre. Tack för att du är med oss i veckan som kommer, i alla prövningar som vi ska möta, Jesus. Tack för att du har din hand med i det här, Jesus, och du vill vara med oss. Tack för det du har gjort för oss på korset och tack för att vi kan få ha det med oss i ryggen här, vad vi än möter. Amen. Var välsignad, men försök även vara en välsignelse för någon annan den här veckan. Tack.